Men vi gör ordning för en liten skidtur, så vi ska kolla lite. Det är ja, men runt nollgradigt nu, så här på morgonkvisten, förmiddagen. Men det har varit kallt i natt, så förhoppningsvis så är det lite skare. Så att det håller för hunden. Så en liten skidtur upp i Städjan och Nipfjällets naturreservat är planen. Vilken dag! Sitter och skidar. Perfekt skare. Solen skiner, helt vindstilla. Hunden är glad. Ja, men hoppas ni också har det bra. Jag är på väg upp genom den här fina skogen som vi har i Städjan och Nipfjällets naturreservat. Och så kommer jag upp här till. Ja, men upp på fjällsidan en bit, tänkte jag. Vi ser Fjätervålens fjäll där borta. Fjärran. Jag har med mig lite matsäck i ryggsäcken förstås. Jag tänkte väl liksom ta mig upp en bit. Gräva en liten soffa, sitta och släppa lite. Vajlav. Den är ju vanlig här i norra Dalarna och en bit upp i Rogenområdet och så. Men annars är det ju en raritet. Kräver ju död tallved för att kunna växa då. Och få fäste. Magisk kombo med gråa tallstammar, vitsnö och grön vajlav. Vi är vid Städjan och Nipfjällets naturreservat. Där borta har vi Nipfjället. Men vi ska lite ditåt. Vi ska inte ta oss upp på antingen där tallen där med platt topp åt det hållet och sen upp på fjällsidan. Det finns ju några vinterleder som går här. Den här fjället runt kan man säga heter den här lilla leden då som går runt Fjätervålen. Och så ser ni gå en led bort där också som går bort mot Nipfjället och Ulandstugan, en raststuga som är där. Och där nere i dalgången finns också en raststuga som heter Rydbäckskojan. Och sen i fjärran där så ser vi Städjan faktiskt. Och nu har vi liksom Fjätervålen, Städjan, Nipfjället. Och vi ska upp där borta. Fortfarande en fantastisk dag. Med snön där. Och hunden också. Ja, det här är ju fantastiskt. Det är bra, Lukas. Det är bra. Ja. Glad Vove. Jag ser det, men där borta sitter en
ljungpipare. Ja. Jag ska lägga upp härifrån den här bara fläcken. Jag tror vi ska skida en liten bit bort så vi inte stör den. Ja, men att den här tycker jag tänker att det här är den platsen. Eller om den kanske är upptagen. Ja. Då får man ju ta lite hänsyn till det tycker jag. När man är så fjärdigt där. Det är liksom inte bara min upplevelse som räknas. Utan vi vill ju att alla som använder fjället ska ha det bra. Så skida en liten bit bort här. Här träffar jag på något kul också. Det ligger fullt med spillning efter ripa här. Och ja, men fjädrar också då. Och fullt med fotspår. Så det här är nog en spelplats helt enkelt. Nu hittar vi en fin plats här. Så har städjan där borta. Ser ut över dalgången här. Här rinner en å där nere också i den här dalgången som är väldigt trevlig att röra sig längs med, färdas längs med. Vi testar med här. Kom, ligg, välkommen. Ligg, ligg. Lyckas, ligg. Ska vi fixa lite fika, ha med lite mackor. Tänkte jag ska koka lite kaffe också. Så. Fascinerande med hundar, alltså de hela, det är liksom att vädrar hela tiden. Speciellt när det kommer någon liten vind. Vad är det som luktar, Lukas? Känner du någonting lukt? Ja, känner du någon lukt? Ska man ha det luktsinnet eller kanske inte, jag vet inte. Ja, men vi var kvar på den här fläcken här, den här barmarksfläcken. Och har käkat lite mackor och älgkorv och druckit kaffe och nu bara sitter vi här och njuter. Men faktiskt dragit in en hel del moln. Så från det här vackra soliga vädret som vi hade för en halvtimme sedan, en timme sedan. Till att det liksom kom en molnfront och det blåste upp lite, men nu är liksom
Vinden har avtagit, men nu är det mera, ja, men ni ser liksom grått på himlen. Där borta ser det faktiskt ut som det är någon form av nederbörd också. Det kom några lite snöflingor och här också faktiskt i luften ser jag nu. Så lite lätt snöfall. Vi sitter här och njuter i alla fall och spanar ut över dalgången och man tänker så här, det kanske kommer en älg eller en björn. Björnarna har ju liksom vaknat till nu. Så. Men de söker sig nog till lite mera lättvandrade platser där det inte är så mycket snö skulle jag gissa. Är det städjan och Nyfjällets naturreservat? Här finns det inte heller några renar på vintern just. Mer än några tjurar som springer runt här. Men alla vajorna och flocken, de är uppe vid Grövelsjöområdet. Det är där kalvningsområdet är. Så rör man sig här i städjan och Nyfjällets naturreservat på vår vinter så här så riskerar man inte att störa några renar som ska kalva. Så. Den här ljungpiparen som vi passerade för en stund sedan då, som jag valde att flytta med hit borta. Han har tystnat. Så troligtvis så var han nöjd med att vi bara drog oss några hundra meter bort. Då får de liksom ta det lugnt där borta. Ljungpiparen är en vanlig fågel på fjällhedmark så här. Den låter väldigt sorgsen med sitt liksom ljud, pipande ljud, lite gnälligt så. Ensam och sorgsen tycker jag. Men det är en fågel man stöter på ofta på fjället. En till kopp kaffe kanske. Men nu börjar det liksom snöa lite lätt här också. Så det här med att sitta och njuta i solen. Ja. Det försvann och ser inte ut att komma tillbaka. Vad säger du Lukas? Ska vi... Han har ju somnat in liksom. Så det är ändå skönt. Jag har ju en varm jacka som jag dragit på mig här nu. Så fryser inte och det är ju trevligt att bara sitta och spana ut över fjället. Njuta lite. Lukas verkar ha det bra där. Så ja, vi tar väl helt enkelt lugnt. Så tar vi en liten... sväng sen hemåt helt enkelt. Det blir bra. Ja, men vi hade växlat fort. Nu är det lite grann och vi är på väg ut så där till en svag sluttning. Bara snö på det stället. Nästa går bra. För skogen som vi förut åkte upp i. Efter naturen då. Den kommer en liten här. Här nere i skogen blåser ingenting. Och lite solen kommer att gå lite. Och snön håller fortfarande. Det är ju fantastiskt. För hunden att springa i. Jag vet inte om man sjunker ner någon gång ibland. Så där. Ja, grymt bra förutsättningar faktiskt.
Han brukar kolla här. Här har vi några stora spår. Det här är spår efter en järv. Men det är någon dag gammalt. Lite slalom mellan benarna. Det är bara så att glida lite ut för just en hund som drar lite. Man följer sig rätt ut. Fläckar som kör över. Går det, ja. Nu ska han gasa på lite. Ja, lyckas! Jag är duktig till det. Man börjar närma sig hem. Det är hem. Det är ju liksom fantastiskt att man så här i första halvan av maj kan sticka iväg direkt från hemifrån och få på sig skidorna på altan och skidat tillbaka där hem. Bra Lukas! Duktig du har varit! Ja, så här ser det ut hemma hos oss. Här har vi ett litet spabad under presenningen där som vi installerade i höstas. Det ska byggas lite trall runt där. Där har vi en liten, ja, ni ser den där lilla runden där med bänkarna. Där har vi en liten plats. Vi har en tippi så den kan vi liksom sätta upp där över om vi vill. En liten bardisk där. Ja. Litet filusförråd. Ja, så ser det ut. En liten stuga på knappt 70 kvadrat eller någonting. Men här bor vi bra. Stuga. Fjäll. Stuga. Fjäll.